Ja, Skogsängens IP, och det har ju alltså regnat konstant sen i, ja, jag vet inte ens när. Det har regnat hela dagen. Klockan är alltså 12:30 nu, och ja, det kommer bli en intressant match. Jävla strut. Igen. Jag ska kvar fort. Det känns som att jag får känslan, eller jag får känslan av att du är bänkad. Det är för jävligt. Sista, kan vara sista matchen. Sista matchen, ja. Sen kan det bli kvalspel. Precis. Ja. Hur ska ni hantera det här fantastiska underlaget? Nej, men det är bara så få. Grisa, det är det här underlaget jag passar bäst i. Så att det är dumt att bänka mig idag. Fast du kanske kommer in med friska ben sista 45. Det blev ju, jag hängde ju en senast man köpte in på inom, så det kanske är dags idag igen. Jag vet inte. Ja, det är de som har pressen på sig att, precis, att vinna. Eller ta en poäng i alla fall. Så är det. Och ni går för fullt. Är det fyra man i anfallet eller? Ja, minst. Ja, lycka till. Tack. Hej, här har ni det bra. Ja. Bästa platsen. Ja, det är bra plats. Ja, verkligen. Det är bästa plats här. Ja, visst, så är det ju. Tillfälligt. Och kommer läktare där. Ja, och ni har det ganska mysigt. Ja. Vad var det som hände, Mattias? Ja. Domaren har ju vanliga jumpaskor på sig. Jaha. Och när han sedermera skulle vinka för offside så... it's slippery when wet. Okej. Ja. Hur kan du säga det? Oj. Oj. Ja, det är en smakstart. Va? 2-18. Snyggt. Det är roligt det, va? Ja, så jag drattar han på rumpen. Och så tar den. Vad är du sugen på då? Ja, jag ska testa korven. Halvtidskorv är ju alltid halvtidskorv. Och Jon? Ja, halvtidskorv. Du ser ganska irriterad ut. Det här då? Jag är irriterad. Oj, ja, jag mockar ut där. Men... Det finns bara fyra kvar nu. Är det kaffe i dem? Kaffe, ja. Annars är det inga mockar ut där. Då är det ju det är studenter. I glasyr, ja. Ja, då är det mockar ut där. Annars hade det varit studenter. Ja, nu kan man släppa lite ödmjukhet. Ja. Ja. Grattis till serien. Tackar. 5-3. Jajamän, rätt så klara siffror. Ja, verkligen. Blir lite nervös på slutet när de får den här straffen. Ja. Annars så är det ett rättvist resultat idag. Ja, ni var lite bättre idag faktiskt. Även med en man mindre. Tackade grabbar, då blir det en bra match. Ja. Så är det, inget snack om. Nej. Kändes redan omklädningsrummet långt innan. Ja. Ja, ni spelade verkligen ut. När utvisningen kommer och de sätter 2-2 på frispark, då spelar ni ut totalt. Ja, grabbarna tar ju sitt ansvar. Ja. Är det klart vilka ni ska möta i kvalet? Jag har inte tittat så långt än om jag ska vara nej, ärlig. Nej. Så vi får ta det som det kommer. Ja, lycka till i kvalet. Tack så mycket. Ja, ha det gott.